Hej, mitt namn är Mirjana Krisanovic och jag är skådespelerska och producent. Ni känner säkert igen mig från Guldbaggegalan 2019 där jag fick hålla ett tal på scen. Och i sommar 2019 ska jag representera Sverige i World Championships of Performing Arts i Los Angeles. Jag har erfarenhet både av reklamfilmer och drama och jag har studerat på New York Film Academy. Min första dröm, det var att bli astronaut. Men jag insåg att jag kunde inte bli det. Så då bestämde jag mig för att bli skådespelerska. För jag har alltid älskat det här skapandet och haft passion för skådespeleri. På min fritid nu så dansar jag och sjunger. Men jag klättrar också i berg och är fysiskt aktiv genom crossfit och löpning. Jag är Skandinaviens och Sveriges enda blinda skådespelerska. Och jag ser absolut inga hinder. Jag älskar utmaningar. Och hoppas ödmjukt att få samarbeta med just er och få göra en audition. Ni kan se mer videos och bilder på Mirjanas Adventures på Instagram och Facebook. Och min hemsida det är www.mirjanakrisanovic.wordpress.com. Tack så jättemycket.